Fotbollen har alltid varit nummer ett för mig och jag har alltid försökt bara fokusera. Därför jag har en dröm. Alltså spela i de största ligorna, i de största lagen och att bli den bästa i världen såklart. Alltså det har alltid varit min dröm. Jag har höga förväntningar på mig själv och jag tror det är bra att jag har det. Du har väl varit inne och se kamper? Eller? En gang. En gang kun? Ja. Ah, okay. Ja. Det er på grund af corona, vi har jo ikke kunnet... Selvfølgelig, ja. Det er selvfølgelig rigtigt. nærmest er lukket ned. Så bor ni i Malmö stad, eller? It's outside Malmö a bit. Okay. Like the centrum is outside a bit. Okay. So it's very close to the bridge. Okay. So it's like 5 minutes and then we're in the bridge. So yeah, it's very close. Very close. So you take the train from Hyllie? Or I take the train from Hyllie, yeah. Okay. So, Det er vigtigt for os, Rune, at sige, at for FC København og FCK Talent, så det er en kæmpe stor dag i dag. Yesterday when I printed those papers here, I was thinking to myself about the journey this has been with all of us. And I remember you were in Audi Cup for Rødeby, and you tore all the teams apart. For me, this month we have been together, it's been so interesting to see you, how focused you can be in all this. That's amazing. yes. Every training session, off-pitch activities, school, everything. And I think in 1 year you could be down there. Take 2 years because you can go to the top. Back again, focus every week, every day, and the chances will come. Yeah. You have everything it takes to go all the way there and further out in the world, and that's also why we're here today, to sign a contract. And we are very, very proud of that, and we cannot wait to call you an FCK contracted player. Thanks. Thank you. Thank you so much. And I think this is the first contract. Yeah, the first one. The Right? first one. Just the first one. The first one. There'll be many in the future. Yeah. If you work hard, Yes. keep focus. That's so important. I've been here for 12 years. All player contracts for all young players have signed with this kind in 12 years. Now we can tell you that Andreas Cornelius, Thomas Delaney, and all those players, they signed with that one. And in 5 years, probably we'll tell people only signed with that one too. Yeah. You know? So done. Thank you. Congratulations. Thank you so much. Welcome. Det är ett stort moment om man kan säga så. Det är allt jobb jag har gjort sedan jag var liten med min pappa. Det är därför jag är här nu. Det har varit en lång resa om jag ska vara ärlig. Jag heter Rooney Bardghji. No? I don't want to go. Ah, okay. He says it wrong time, he says. Nice weather today. Nu så ska vi till tåget och vi ska ta tåget en station och efter det så ska vi ta metron till Lufthavn. Sen är det bara tåg över Öresundsbron, sen är vi framme i Sverige. Ja, jag går i skolan i Danmark, så jag vaknar klockan 5, jag äter ganska snabbt frukost. Sen klockan 6 så åker jag hemifrån och min pappa kör mig då till tåget. Och då går jag i skolan, ibland klockan 8 till klockan 12-1 och sen tränar jag på eftermiddagen. Då kommer jag hem runt klockan 7, halv 8. Då äter jag, sen jag går och sover. Det är min dag. Så det är det, jag har jobbat hårt sedan jag var liten för att bli den bästa i världen såklart. Alltså det har alltid varit min dröm. I didn't play in a football team in Kuwait, but I played just with my dad. We had a pitch right in front of where we lived. So every day, me and him, we just took couples of balls and we always went there and played, trained every day. Jag träffade min man i Aleppo och sen du vet som alla andra killar
De börjar bygga sitt liv. Så han bestämde att han skulle gå till Kuwait och börja jobba. Och sen vi bestämde att när vi ska gifta varandra så jag kommer åka med till Kuwait. Vi har byggt en liten lägenhet till oss och sen jag har fött ett Ronny där. Vi har jobbat båda. Min man han jobbar på klädaffären. Alltid han säger att Ronny han har så bra fot. Så när han alltid går med honom och till till galleriet man kan se. Alltid han har bollen och spelar med stora killar. Och de säger till Samir han kommer att bli en bästa fotbollsspelare. Så därför alltid min man han tänker hela tiden jag måste börja med honom. Så när han varit 3 år till nu han är alltid med honom. Men det är inte lätt liv faktiskt, det är svårt. Vi kom från Syrien och du vet Syrien det var krig där. Så vi bestämde att vi kom till Sverige. Det var så tufft period med 2 barn, små barn. Ronny han var 6 och Ryan han var 2. Jag hann inte gå igenom så mycket i hemlandet också som är Kuwait. Och sen jag kommer inte ihåg så många av mina kompisar som jag hade. Och sen kommer jag bara ihåg lite när jag gick i skolan. Jag har kommit själv med 2 barn. Det var så svårt för mig. Men det enda jag kan komma ihåg det är att jag spelar fotboll med min pappa varje dag. Det enda jag kommer ihåg när jag kom till Sverige det var att jag kommer ihåg vi landade i Sverige den dagen. Så vi tog en taxi till vårt hem där vi skulle bosätta oss. Och då kommer jag ihåg att när vi kom fram dit så kunde jag se en fotbollsplan. Vi har kommit till Sverige på 2012. Som vanlig mamma tar sina barn runda. Sen vi har aldrig sett så lång stora plan. Så Ronny han hade en boll med sig så han började springa och sparka bollen och så. Till 2 killar, de stod långt bort. Så de kom till mig och frågade, jag kan inte svenska eller något. Så de frågade, är det din son? Jag säger ja. Varför han inte börjar med oss på klubben? Jag säger, I don't know. I said, I don't know. Det var massa med barn som spelade där, barn, vuxna. Därför det område vi bodde först, det var massa med lägenheter och alla kom ner och spelade där, du vet. Och de grillade och allt sånt. Så det var det första jag kom ihåg. Och jag gick direkt till planen och ville se vad de gjorde och ville vara med. Så fick jag spela också. Och sen varje dag, det var samma och jag blev vänner med dem. Jag lärde mig svenska på grund av att jag var med dem som spelade där. De hade ju bott i Sverige sedan länge och jag lyssnade bara på när de pratade och sånt och då lärde jag mig svenska. De frågade, är det okej om han kommer och testa och prova? Jag säger ja, helt klart. För att det var så nära, vi bor där. Ja, och sen han började i Kallinge, det heter Kallinge. Så började han, och som han gillar så mycket fotboll, så han utvecklade också där. Och sen efter några månader han började spela med äldre spelare. Sen han började i FC Rödeby. Ronny. Snyggt! Som där han började gå upp så mycket. Och min man, du vet, han kan inte, han har bara visum så han kommer och hälsa på oss. Och börja träna Ronny hela tiden. Lang tid før årgang 2005 overhovedet var et fokus, tror jeg, for nogle skandinaviske eller europæiske klubber, der ser vi jo Rooney spille til Audi Cup.
Jeg kan huske, at han spiller i Rødeby, som er en lille klub oppe i Blekinge, og var helt ekstraordinær på et faktisk rigtig godt Rødeby-hold, som alle havde store problemer med, men som ingen kendte. Allerede på et tidligt tidspunkt bliver vi opmærksom på, at 400 km op i Sverige, der løber et særligt talent rundt, som vi skal have et ekstra øje på. Han er en spiller, der har nogle ekstreme færdigheder i hans 1-1-spil og hans evner til at drible. Og det tror jeg, at hverken vi eller andre, der har haft den fornøjelse af at træne ham igennem årene, kan tage æren for. Det er noget, han har lært sig selv. Ved at spille i gårde og gader og på baner og dygtiggøre sig for sig selv, så har han lært sig selv noget, som er helt unikt. Rooney er en spiller, som har nogle ekstreme spidskompetencer, og så har han rigtig mange basiskompetencer på et højt niveau. Han kan afgøre fodboldkampe, og det kan han med en exceptionel venstrefod, hvor han kan afslutte. Han kan cutte, han kan drible. Han kan sætte sine medspillere op med den sidste afgørende pasning, så det er en spiller med nogle tekniske spidskompetencer, men også nogle taktiske spidskompetencer i forhold til at vælge i trafik med mange modstandere omkring sig i højt tempo. Jag har inte tränat på mina dribblingar så mycket. Det är något jag har haft i mig alltid. Jag föddes med fotbollshjärna, du vet. Jag kollar alltid på Messi och på TV och så. Det är så jag lär mig, du vet. Och när jag går ut på planet så försöker jag göra så som jag har sett han göra och det är det. Så er det en spiller med et fantastisk mindset. Det er værende kreativitet. Det at ville afgøre fodboldkampe i det hele taget. Så på den måde en spiller, som særligt offensivt kan noget, som vi på ungdomsniveau må kalde europæisk topniveau. Vuxen with det. När man gör det varje dag, varje vecka så kan det bli jobbigt, men samtidigt så tänker man alltid, eftersom du ska till ditt jobb, du vet, så sen man bara tänker positivt. Jag fokuserar bara på fotbollen, så det är inget problem för mig om jag inte får träffa vänner eller något, därför mina vänner är ju såklart mina lagkamrater, så jag träffar dem varje dag, så det är inga problem. Jag bara fokuserar på fotbollen och går till min skola, till träningen, bara gör mitt jobb. Mitt mål är ju såklart att lyckas, alltså spela i de största ligorna och bli bäst och allt. Och jag tycker att jag måste vara fokuserad för att kunna nå mitt mål. Och jag känner bara att om man är med vänner för mycket, det tar från min tid, det tar från min koncentration. Och man märker inte det, men det gör det automatiskt, du vet. Och din energi på planen kommer påverka det bara på massa olika sätt. Och därför spenderar jag inte så mycket tid med vänner och sånt. Jag bara fokuserar på min fotboll. Och bara kämpa hårt. Och jag vet att det kan bli bra sen. Så det är viktigt, tycker jag. Fokuset är väldigt viktigt för mig, så inga problem. Är det okej eller? Ja, grabbar. Bra. Ja, det är bra. Själv? Ja, så. Allt bra eller? Så. Det är bra eller? Vad gör ni? Vad ska ni alltså? Vad ska ni? Jag skulle bli med här. Okej grabbar, ta hand om er. Ses. Det var kompisar som spelade i Malmö, då förra klubben jag spelade i. Vi gick i samma skola och allt sånt, så det är där jag känner dem ifrån. Jag har inte träffat dem på länge. Om tålmodighed er det rigtige ord, det ved jeg ikke, men vi skal finde en balance. Han har forudsætningerne for at blive rigtig, rigtig god, men det er så op til os og ham at se, hvor langt det kan række. Men der er ingen tvivl om, han bliver god, men tiden må vise, hvor god han ender med at blive.